Okej! Okay. Okej, okay, då ska vi köra en one-on-one ute på vår nybyggda gård. Pistoleros! Vi får se hur det här går. Vi kan börja så här. Ja. Ja. Okej. Okay. Jag är redo. In my working clothes. Oh well. The things you have to suffer for some good airsoft. Redo! 3, 2, 1, kör! Gott. Switchar vi. Hur fan alltså. Ropar vi sen igen då. Redo upp. 3, 2, 1. Kör! Tagen! Mitt i fläsket! Snyggt! Sidbyte igen. Kör vi sista rundan där då. Har vi 1-1? Redo upp! 3, 2, 1, kör! Smäck! Headshot, fan vad vackert. Ja, ja. Boom, boom. Nice. Red upp. 3, 2, 1. Kör! Jag tror du tog med också, jag tyckte jag klickade. Så dubbelträff på den. Redo upp! 3, 2, 1, kör! Snyggt! Gud vad vackert!
Redo upp. 3, 2, 1, kör! Ja, det är ju rätt bra på den här gården. Tänk dig då när man är hypade. Redo upp! 3, 2, 1, kör! Redo upp! 3, 2, 1, kör! Mufasa! Du har tagit ner på knä där alltså. Ja. Ja, vad har jag? Ja då, jag har. Redo upp! 3, 2, 1, kör! Oh, jävlar! Halsskott, fy satan vad snyggt! Redo upp! 3, 2, 1, kör! Nice! Headshot på den. Redo upp! 3, 2, 1, kör! Åh, axeln igen! Fan vad jag flaggade ändå! Nice! Goddammit! Får hålla in min jävla axel! Redo upp! 3, 2, 1, kör! I can't kneel because my shoe squeaks. It's so annoying. Det är snabbt de gångarna. Ja.
3, 2, 1, kör! So he's a walker, not a runner. Let's see if I can use that. Träff! Double kill! Snyggt! Redo! 3, 2, 1, kill! Då så, är vi nöjda eller? Ja, det är typ.